Hej, jag vill i den här lilla filmen visa hur man behöver gå tillväga för att spara en film, eller en fil, förlåt, en inspelning i Audacity på ett vis att man kan öppna den även med andra program. Problemet med den själva Audacity-filen är att dels så kan det vara problematiskt för att man bara kan öppna den i Audacity, men jag har ju Audacity så att det skulle inte vara ett problem utifrån det. Men om ni tittar här så ser ni att här har jag gjort ett exempel, jag har sparat min inspelningsfil under namnet Frida. Och då skapar Audacity två delar av den här filen. Så att dels är det en som heter AUP och sen en mapp med data. Och då behöver man båda de här för att kunna öppna filen. Så därför föreslår jag att ni när ni skickar in en inspelning exporterar den och skickar den i ett annat format. Och nu tänker jag visa hur man gör det. Då går man upp här under File. Oops. Man går ner till Export. Och här då ger jag ett namn. Då säger jag Fridas exempel. Och sen kan jag här under Format välja om jag vill spara den i M4A. Eller om jag vill spara den som MP3 eller vad det nu är. Jag sparar den som WAV. Och så trycker jag på Spara. Och då kommer det upp en liten ruta om ifall jag vill fylla i metadata. Och det behöver man inte göra. Så jag trycker bara OK för att den ska försvinna. Och nu exporteras den här filen. Och så får jag upp Fridas exempel. En WAV-fil. Som man kan öppna i iTunes. I Windows Media Player. I Audacity. Och även i andra program. Så att under File. Export. Och sen sparar man precis som vanligt. Det var det hela.